Så, hej och välkomna. Vad heter den här fina hunden? Kira. Kira, det var ett fint namn. Sätt vilken fina. Det var ett fint namn. Jättefint och bra. Ja. Det är precis när det är lite roligare när du gjorde så. Det var klurigare. Det är samma igen. Bra löna. Bra. Hälsa. Så, välkomna fram. Stanna. Så, hej och välkomna. Idag ska vi leka med såna här roliga tygpåsar. Nu kan ni få följa med mig lite bortåt här. Ja. Bra. Alltså. Ja.